Da skal vi se. Polina påstår at förändringshastigheten är negativ för alla x. Stämmer det här? Motivera. Och då är det så här att den här negativa, alltså vi skriver så här, exponential. Funktionen av typen y är lika med c gånger e upphöjt till kx har negativ derivata om k är mindre än 0. Alltså om k-värdet är negativt. Det vill säga då den här exponentialfunktionen är avtagande. Har negativ derivata. Om det här k-värdet är mindre än 0 för funktionen. Och då ser jag att k-värdet är lika med minus 0,3. Som är mindre än 0. Alltså svar. Ja, det stämmer. Förändringshastigheten t prim av x kan vi skriva inom parentes. Minst är negativ. För alla x. Sådär.